ta en lappjävel. Vem är Thomas Kjellgris? Så... Kalle tycker jag. Kalle? Mm. Ja. Nej, de har hängt ihop sedan östertiden och de här. Jag ska säga Polle lite också. Dime. I laget är det nog Jakob, tror jag. Tror du? Ja. Ja, vi har tre olika då. Ja. Jakob, Polle och Kalle. Om du säger Polle då? Han är kapten. Ja, men... Vi tar Jakob. Ja. Vem hade fått bäst resultat på högskoleprovet? Så Gurra är ju en kandidat kanske. Kan ju japanska och lite sånt. Inte för att det är med på högskoleprovet. Jag tror Gurra faktiskt. Ja, vi kör på Gustav. Mm. Lagets största trash talker. Ja, det är ju ni två. Det är bara en Danny. Ja. Ja. Men det är ju svårt när det är två som är lika stora. Jag skulle nog säga Simon. Ja. Ja, det är Simon. 100%. Lagets sämsta förlorare. Jakob Ingström. Ja, det är... Det är ganska enkelt. Ja. Ja. Lagets långsammaste. Kalle är inte supersnabb. Nej. Och inte Oliver heller kanske. Ja, så var svårt. Hannes är inte snabb. Nej. Han har... Vi säger Hannes då. Är det några i laget som var lovande i någon annan idrott, men som valde fotbollen istället? Jakob var ju bra i pingis, va? Pingis. Simon, du är duktig i hockey. Ja. Oh. Sen har vi ju Kalle Vede, var bra på bandy. Ja. Och schack. Ja. Den är intressant. Ta Vede då. Eftersom han har två spott. Mm. Jag har spelat basket. Jag vet inte om jag var så lovande, men... Nej. Nej, vi säger Kalle Vede i schack. Och bandy. Vem hade haft det kämpigast på högskoleprovet? Ja, för skrattar ni för? Ja, den är svår. Det är nog Simon, tror jag. Ja, det tror jag med. Fy fan. Ja, jösses. Fy fan vad ful du är. Filma det där. Ja, det är helt sjukt. Nu är ju böter igen. Kan inte se ut sådär. Det är nog ganska många som har haft problem, tror jag. Ja. Det är svårt som fan. Ja. Men om vi ska säga någon... Ta Alibi. Jag skulle nog säga Simon. Ja. Då tänkte jag säga Alibi, så ta säger ni med. Ta Simon. Vem har sämst musiksmak i laget? Det är också Alibi. Ja, det är det enda... Man har några bra, men när man hör dem sällan. Är det ens musik han har då? Han har pratat ju. Ja. Ja, mycket prat. Rapp. Laget snällaste, då skulle jag slå ett slag för David. David Engström, överlägset. Dra en fun fact eller två om någon i laget som inte så många vet om. Ja, du kör traktor när du är hemma ibland. Och leker med kycklingar. Leker jag ju inte. Men att du kan köra traktor? Ja, ja det kan jag. Är det någon som vet vad Hannes egentligen jobbar med på kansliet? Marknad, tror vi. Ja. Sponsor och sånt. Men han säger ju att han fakturerar mycket. Vem är sämst på att passa tider? Gustav, eller? Ja. Eller du? Du är också. Ja, men jag tror faktiskt att Gustav är sämre. Alltså. Du sover mycket. Han har blivit lite nonchalant nu när... Skrivit nytt kontrakt. Ja, 10 månader nytt kontrakt. Och i förra året var han alltid dit. Nej, det var han inte. Men i år är det fan faktiskt gått om mig, tycker jag. Ja. Vi säger Gustav. Ja, Gustav. Vem toppar böteslistan? Ja, det är också Gurra. Det är Gustav Ludvigsson. Han får ju mycket sen ankomst och så får han ju mycket så här konstiga böter.
Mycket sociala. Sociala medier, ja. Att han gör bort sig. Han har ju lite problem att bete sig så. Sen så är det, vi har ju sådana i Vötele man kan ge bort också. Ja. Då vill man ju gärna ge den till honom också. Han är inte så älskvärd som person. Så. Man vill gärna ge han en bot. Ja. Lite skadeglädje. Ja, det är roligt att ge han böter. Vem är mest trolig att fortsätta inom fotbollen som tränare när spelarkarriären är över? Lindström. Han håller ändå på. Polle också, han kan inte så mycket annat. Nej, det är nog dem. Jakob är ju tränare också. Jakob och Polle. En assisterande och en huvudtränare. Ja, Jakob kommer ju vara huvudtränaren och Polle assistent. Slash materialare på Polle, tror jag. Mm. Lagets gnälligaste. Gnälligaste. Fredrik Andersson är ju mycket så här. Så här gör vi i Malmö. Ja, så här gjorde vi i Malmö och fy fan. Ja, det hade vi där. Marcus Rosenberg hit och Berang Safari dit. Ja, fy fan vad bra det var där. Han gnäller mycket. Ja, det kör vi verkligen på. Vi kör på. Lagets torraste humör. Humor måste det vara. Humör står det. Humor. Ja. Alltså, Gurra skrattar ju gärna åt sig själv. Men Hannes har många torra också. Ja. Turkiets högsta berg, kebaben i Kajse, sa han igår. Det var inte så roligt. Fy fan, roligt. Ja, mycket sådana torra. Vet du Hannes då? Ja, Hannes igen. Lagets sämsta påfäste. Så, Hannes har ju flint. Ja, jag vet inte om det är riktigt det är påfäste. Påfäste. Nej. Inte... Börjar ju krypa lite på Thomas. Ja. Men Kalle Vede har ju... Ja. Är det med dig då, Danny? Ja, jag är jättebra. Just. Kör kepsen nu, men jag tycker det är... Varför kör du keps då? För att det skyddar mot solen. Ja, det är mycket sol. Vem hade mest troligt ställt upp i en dokusåpa? Alltså jag vet ju vem som älskar att titta på dokusåpa mest. Pålsson? Ja. Paradise Hotel följer han ju slaviskt. Ja. Farmen, Bachelor. Ja. Bachelorette, Bonde söker fru, Farmen VIP. Farmen VIP. Tror nog fan han har kollat på Gift vid första ögonkastet också. Ja. Sista då. Lagets bästa tillslag. Här kommer vi tycka olika. Ja, den är svår. Den är svår, ja. Lans har ju... Men det har ju kraft. Ja. Han kommer ju nog längst kanske. Ja. Jakob har ju fin fot. Hannes har fin fot med. Bra tillslag. Simon har ju också. Simon har ju två bra. Ja. Jag har ju den här lilla bobben också. Ja. Ja. Kommer ni två överens om dem? Ska inte du vara med? Nej, det är så svårt för mig. Jag tycker jag själv. Ja, det säger vi Simon på det. Rasligt i Simon. Ja.